Alltså jag blev så ställd när han sa det här. Jag bara, men hallå, vad står du och säger för någonting? Han bara, nej men... Jag bara slutade. Så jag ligger i soffan tydligen och... Han hörde knappt att jag andades. Hej mina finisar, jag hoppas allt är super. Det blev bra med er, för det är med mig i alla fall just idag. Jag är supertaggad på den här videon. Eller alltså, idag ska vi väcka lite minnen hos mig som inte är de allra roligaste, som jag har valt att inte prata om, men som jag kände idag, shit, nej, idag vill jag faktiskt prata om dem. Idag ska jag öppna med mig som en bok och berätta för er vad man inte ska göra. Men välkomna kan jag också säga till en ny helgserie. Är ni nya på kanalen kanske ni inte vet vad en helgserie är. Det är nämligen så här, tidigare år så har jag gjort en helgserie, alltså 3 videos som kommer upp fredag, lördag, söndag, som alla hör till ett litet tema. Det kan vara back to school, det kan vara lifehacks, det kan vara sommartips, det kan vara alla möjliga olika teman. Helgens tema, det kommer bli en helgserie. Det kommer alltså komma 3 unika storytimes den här helgen. Temat är då som sagt storytimes. Och alltså det, jag är så taggad på det här. Det kommer bli storytimes ifrån 3 helt olika tider kan man väl säga. Och i dagens video ska jag berätta storyn om när jag tog min bartenderutbildning, när jag var på Mallista direkt efter min student. Och jag hade precis börjat jobba i Magaluf. Jag blev bland annat neddrogad, och det var nämligen en man som ville köpa mig. Det här är någonting jag tyckt varit väldigt jobbigt. Jag har tänkt på det här mycket i efterhand, men jag känner att jag skulle gärna vilja dela med mig av mina erfarenheter, så att inte ni gör typ samma tabbar som jag har gjort i mitt liv. Så jag tycker att vi ska köra igång med den här videon och även köra startskottet för den här helgserien. Men är ni nya på kanalen, glöm inte att prenumerera så ni direkt med glädjespridda familjen. Följ mig över på Instagram och Snapchat för att se vad jag är utanför den här lilla YouTube rutan som jag är i, alltså jag sitter ju fast i en liten ruta. Och ni vill inte bara se mig här, följ mig över på, som jag sa, Snapchat. Alltså jag lägger upp så mycket där. Dessutom så hoppas jag nu att kunna se Snapsquad nedanför i mitt kommentarsfält. Varje video jag lägger upp så ber jag Snapsquad lägga upp en viss liten emoji. Så jag hoppas att vi kan se er nedanför i kommentarsfältet. Vi ses i kommentarsfältet, men nu tycker jag att vi rullar mitt lilla intro och kör igång med den här videon. Woohoo! Jag älskar att min lilla storytime, eller vad ska man säga, helgseriemugg is back. Så, okej, jag känner att jag är typ lite exalterad, att jag pratar kanske lite väl för fort. Men i alla fall, gud det kliar på min näsa. Så här, för er som har följt mig sedan 2018 var det, då tog jag nämligen min student och jag gjorde ju det braiga valet att jag skulle utbilda mig till någonting som det fanns ett jobb överallt i hela världen. Och då satt jag hemma så här i min, jag satt här och tänkte så här, vad finns det för jobb överallt i hela världen och vad behövs det alltid? Jo, bartender. Och jag som älskar att resa tog det bra beslutet att göra en bartenderutbildning. Så jag bokade allting och sånt där, så jag gjorde en bartenderutbildning i Palma, alltså på Mallorca. Mina föräldrar var inte super glada kan jag väl säga, speciellt min pappa, han var inte alls glad, men det är en helt annan historia. Nämligen så här att direkt efter min utbildning så flyttade jag då till Magaluf och fick då jobb på Grabbarna Grus. Och alltså det var en så rolig tid, jag hade så roligt att säsonga på Mallis var nog det bästa valet jag någonsin gjort. Och tips till er som är sugna på säsonga, Mallis is the place to säsonga på, för att det är min personliga åsikt. Men innan jag skulle komma in i baren som bartender så fick jag då även extra knäcka. Jag fick vänta på att jag skulle få barpass, då fick jag agera VIP-värdinna. Och VIP-värdinna var inte det roligaste jag gjort i hela mitt liv, ska jag känna och säga. Det har man psyket för det, så självklart, go for it, vill du göra det, go for it. Men jag personligen är nog inte riktigt den personen som gillar att gå runt i typ så här paljettklänningar som slutar precis ovanför rumpan. Och jag blev tvingad att gå runt i högklackat, vilket var det värsta jag varit med om. Alltså det var, då kunde jag inte gå i klackar och jag har inte gått mycket i klackar i hela mitt liv. Så det var liksom, jag är en sneaker-tjej och nu har jag börjat lära mig gå i klackar. Men där blev jag liksom tvingad att ha klackar på mig. Jag fick gå runt där, stappla som en yr höna på de där klackarna. Och ta ordrar, springa ut med såna här stora liksom, vad heter det, baljor med is som det var liksom vodkaflaskor i och allt sånt där. Så det var en väldigt stressig miljö jag jobbade i. Och jag, som VIP-värdinna, så sprang man ju runt på nattklubben när den öppnade. Innan nattklubben öppnade så sprang man runt med en liten så här, vad ska man säga,
en liten bok där det var liksom priser på vad olika bord kostade. För det fanns ju en massa olika bord och hur mycket det kostade på varje olika och jada jada. Men när nattklubben öppnade, då var det ju först och främst att ge alla de här som hade bokat bord eller liknande, sätta dem på sina platser, ta deras beställning, vad vill de ha för någonting, gå och fixa deras order. Det vill säga fixa ordning om de kanske hade köpt moët, alltså bubbel, eller de kanske hade köpt vodkaflaskor. De skulle ha juicer, de skulle ha glas, och det var liksom alltid sånt där. Och jag hade ju en fast lön, och jag kunde även få dricks i sådana fall. Ifall jag gjorde ett bra jobb så kunde vissa liksom dricksa mig lite ifall de tyckte att jag förtjänade det. Men det var en speciell kväll då det är mycket svenskar som är där nere, det är även britter, men det är även massa olika liksom researrangörer som anordnar resor till sådana här turistorter, så som typ Ayia Napa, Rhodos, Magaluf och liknande. Det jag inte tycker om med sådana här platser, det är att svenska människor kommer ner till de här städerna och förvänta sig att de kan göra precis vad de vill, för de är inte i Sverige. De tror liksom att man kan svina hur mycket man vill, för att man är utomlands. Men vi är ju fortfarande svenskar, vi som jobbar där nere. Självklart det finns liksom andra då, men på den här klubben så var vi ju då svenskar som jobbar. Och det kommer in då ett bord med ett gäng killar, jag tror de var 5 stycken, typ ish. Det var en kille där som, jag vill inte säga att han betedde sig konstigt, men han stack ut lite. Han var kanske typ till axeln på mig, skulle jag vilja säga. Han var, alltså det var så här, många blev ju jätteröda eftersom solen var så liksom stark och sånt där, så att många blev röda eller så blev man blun. Han var kritvit, alltså han var så blek. Jag kommer verkligen ihåg det, för det, ja. Han hade helt vitt hår, vita ögonbryn och hade jätteblå ögon. Han hade jättefina ögon. Men han dricksade mig jättemycket under kvällen och var liksom, ja men trevlig kund tyckte jag. Det var liksom så här, ja, jag servade deras bord, gav dem juice, gav dem allting sånt där. Sen så, jag hade ju då nämligen ett annat bord bredvid, som nämligen var mina kompisar ifrån Uppsala, så de var också där nere samtidigt. Och de tyckte att den här mannen, eller den här killen då, betedde sig lite konstigt mot mig. Att han var liksom, han typ, ja men, skulle viska mig i örat istället för att prata bara så här. Utan han skulle liksom försiktigt viska mig i örat och berätta liksom, ja men det här vill jag ha, eller åh vad fin klänning du har. Och sen började han liksom typ ta mig på höften och började, och sånt där blev man liksom van med tyvärr. Att det var liksom, man kunde få typ en liten arm som stod och höll om en medan man tog betalt eller liknande. Men i alla fall, jag skulle då gå förbi, jag gick förbi borden och så kommer han och han bara, skulle jag kunna få dig till mitt hotellrum ikväll? Och jag bara ställde mig och bara, ursäkta? Han bara, ja men, skulle jag kunna få liksom betala dig för att du kommer till mitt hotellrum? Jag bara, ursäkta? Alltså jag blev så ställd när han sa det här. Jag bara, men hallå, vad står du och säger för någonting? Han bara, nej men, alltså får jag köpa dig? Jag bara, tror att jag är till salu? Och det är just att jag får inte, där jag hade vissa vakter, för att en kväll tidigare så hade jag bråkat med en kund. Så min chef var inte jätteglad på mig, skulle jag väl vilja tro, för att jag stod och skrek på några. Så jag får inte liksom höja rösten ordentligt. Så jag såg att en av vakterna liksom glodde på mig ganska mycket. Och jag får inte slåss eller liksom örfila, utan det är vakterna som löser det i sådana fall. Så att jag bara typ kollar på honom. Och sen så, han bara, men hur mycket? Och jag bara, vadå hur mycket? Då tar han upp sin plånbok såhär. Så tar han upp en 100 euros sedel. 100 euro är ish 1000 svenska kronor. Och jag bara står där och bara börjar asgarva han rakt i ansiktet. Och sen gick jag därifrån. För att alltså, jag vet inte vad jag skulle säga. Och det såg mina killkompisar som stod vid bordet bredvid. Och jag minns att jag blickade dem och typ såhär, ja men hörni, det är lugnt typ. Och sen gick jag till baren då, där jag hade min lilla extraktion. Och då hade jag även en drink där bakom som stod precis ovanför kassan. Så tänker jag att baren är här, så kan man gå in. Och här har jag min lilla kassa och då även min drink som står bredvid kassan. Grejen är då att den här killen följer efter mig till baren. Och han står där vid baren och liksom vinkar till mig, så jag går fram. Han bara, ja men hur mycket vill du ha? Och du vet att jag, alltså jag sa så, jag bara, nej men alltså jag är inte till salu. Jag bara, tyvärr, det finns, du kan inte köpa mig, det går inte. Alltså sorry bro, men alltså nej. Han tar då upp, han bara okej, kom och kolla här. Så jag ställer mig bredvid han då, så vi står på utsidan av baren. Han tar upp sin mobil, skriver ett sms. Alltså jag ser ju att han har gjort det här tidigare. Det är liksom konstiga sms där det står en summa. Och sen står, och sen så får han typ så här, det finns på ditt konto nu. Den här snubben ställer sig och sms-lånar 100 000 kronor. Han drar ju alltså iväg när jag står med han nere i Magaluf på Mallis. Han var från Sverige. Han tar upp sin mobil, skriver ett sms och tar ett sms-lån på 100 000 och frågar mig, vad är ditt swish-nummer? Jag stod där och jag bara säger, jag bara, du är helt
dum i huvudet. Och sen så gick jag. Så jag gick därifrån och sen fortsatte jag plocka på borden och allt sånt där. Och då när jag går därifrån så har han tydligen sprungit in bakom baren, för att han blev ju liksom obviously arg på mig, och hoppades på att jag kanske skulle ändra mig under kvällen eller liknande. Så han går då in bakom baren och lägger i någonting i mitt glas. Vad det är, det vet jag inte. Det här har jag sett på efter i övervakningskamerorna att han har gjort det. Men det kommer vi till senare under kvällen. Han springer då efter mig och då stod ju mina grabbar, det låter så roligt att säga, men kompisarna jag har som står vid bordet bredvid står. Så jag kommer gåendes vid deras bord. Det finns tre olika bord och de står vid bordet längst ut och han har mitten bordet. Så när jag kommer då från baren och har precis passerat hans bord, då tar han tag i min arm så han sliter liksom fast mig så jag snurras runt. Då ser jag i ögonvrån hur hela det här killbordet med de kompisarna jag har från Uppsala, hur de bara reser sig upp, blir skit liksom, om man ska säga, de mopsar upp sig typ. Och bara, ej vad fan håller du på med? Så släpp henne! Och jag bara, jag blev typ asrädd. Så jag släppte ju allting totalt och bara typ drog ut därifrån. Så drog jag ut till vårat lilla fråd och stod där en liten stund. Och då hade ju tydligen, när jag kommer tillbaka så pratade jag med en av de här killarna vid mitt kompis bord då, och frågade liksom vad hände eller vad sa han. Han bara, nej men vi har hållit koll på den där snubben hela kvällen. Han är jättekonstig, han beter sig på ett konstigt sätt. Jag bara, ha okej, men typ vad hände? Då hade tydligen vakten också sett det här och de här killarna hade berättat liksom att den här snubben, han är på en av vittvärdinnorna, kasta ut han. Så den här snubben hade då blivit så arg och börjat liksom veva mot mina killkompisar och blivit liksom aggressiv. Han blev arg på riktigt för att de reste sig upp och typ ville skydda mig. Så att de bara, ja men vi så här, catch me outside, how about that? Typ hade de stått och sagt, how about that? Ja. Så de sa att, ja men vi tänker festa klart och sen kommer vi ut. Den här snubben blev utkastad utanför klubben. Han satt kvar utanför klubben och vi kanske hade öppet i 2-3 timmar till tror jag. En och en halv. Ja, jag kommer inte ihåg i alla fall, men antal tid var det i alla fall. Han hamnade då utanför klubben. Han försökte ta sig in gång på gång på gång på gång på gång under den här kvällen som fortfarande löder då. För han sa ju att han hade ju faktiskt ett VIP-bord, men det var ju hans kompisar som drack upp hans VIP-bord. För de hade säkert delat på priset eller någonting. Men så han satt utanför, jag fortsatte jobba, jag gick och tvättade borden, jag tog nya ordrar, jag tackade mina killkompisar, jag tackade vakterna. Vakterna var liksom helt gudomliga där nere, de verkligen hjälpte en jämfört med typ på Rådos. Det kan man ta, det är en helt annan video också. Men jag gick och drack min drink precis som vanligt, jag brydde mig inte eller något sånt där. Sen kände jag att jag var lite, alltså jag blev typ lite yr, eller alltså det började typ klia i hela kroppen. Jag blev liksom så här. Alltså jag gick och typ, det var någonting med min kropp som inte var liksom stämde. Men jag tänkte inte på det, utan jag tänkte, jag är trött, jag är väl kanske lite påverkad utav alkoholen jag har druckit eller någonting sånt där. Så jag bara, ja, jag jobbar klart mitt pass. Killarna försvann. Och då var det nämligen så att den här kvällen så var sista kvällen en kollega till mig skulle vara kvar. Han skulle åka hem dagen efter. Så vi skulle ha efterfest i hans lägenhet då. Och när vi skulle gå ner till bada, vi skulle ner och bada på stranden då som sagt. Gud vad jag stammar känner jag just nu. Jag försöker liksom minnas exakt hur det här är, för det är ju 2 år sedan det här hände. Men så det är många som har gått ner till badet och håller på att bada vid stranden och allting. Så jag står kvar där uppe. Och då hade jag, för er som har sett mina vloggar och sett mina storytimes, så har ni hört talas om en killkompis till mig som jag kallar för badbaljan. Alltså jag saknar min badbalja så jäkla mycket. Jag kallade han för det av olika orsaker. Men i alla fall, när vi står där nere, då är vi fyra personer, varav 3 killar och jag. Den ena killen bor jag redan tillsammans med, alltså badbaljan. Det var en av de här killarna som skulle åka hem dagen efter och sen var det en till kollega. Resterande, vi kanske var 10 till som var nere vid stranden och höll på att bada. När jag står där nere så bara känner jag bara, nej jag ska hem. Och vi allihopa skulle gå på efterfest, eller efterfest och efterfest. Vi skulle typ köpa pizza och sitta och snacka efter jobbet och berätta typ vad vi hade gjort under kvällen. Men jag kände då så här, jag bara, nej men alltså jag ska hem. Så jag hade bara från ingenstans, vi fyra står och snackar. Och sen hade jag bara helt plötsligt bara vänt mig om. Och sen hade jag bara gått. Och då badbaljan då, alltså min killkompis som jag bodde med, han hade liksom, han bara, vad fan hände med katten? Så han bara, jag kommer strax typ. Så börjar han gå efter mig. Då ser man liksom att jag, från att jag går liksom så till att jag börjar vingla lite mera, går längre och längre bort. Och väl där borta så bara kollapsar jag. Jag bara ramlar ihop. Så att han går ju precis bakom mig och hinner fånga mig innan jag ramlar. Och han bara, hallå Kattis. Och då hyperventilerade jag typ. Och det var, alltså jag hade ju fått i mig någonting som inte stämde med vad jag hade tagit under kvällen. Alltså jag hade ju bara druckit lite alkohol eller typ en cider eller liknande och druckit mycket läsk, för jag jobbade ju trots allt. Men så att min killkompis, han bar mig upp
för 4 våningar, alltså 4 trappor bar han upp mig, för vi bodde i ett höghus. Vi bodde ändå hyfsat långt ner, för att hissen funkar inte. Så han bar mig upp för de här våningarna. Väl i lägenheten så la han ner mig på soffan, för vi sov på soffor, just i den lägenheten i alla fall. Han la mig ner, jag hade börjat liksom hyperventilera ännu mera. Och han har ju tidigare haft liksom erfarenheter utav med droger och liknande och sånt där. Så han tänkte ju vad fan är som händer med henne. Så han öppnar mina ögon och ser att min pupill är ganska stor. Den är väldigt stor typ. Så, och jag börjar liksom ännu mer hyperventilera, jag svettas och jag bara ligger där och typ skakar. Så han får ju panik, så han bär in mig till duschen och sliter av mig alla mina kläder och duschar av mig. Och vi hade ju bra, alltså det var inget sånt, utan vi var väldigt nära kompisar, vi hade bott ihop väldigt väldigt länge. Och så han tog sig friheten, nej men alltså han drog av mig både BH och alltihopa. Jag hade väl trosorna på mig åtminstone. Men för BH satt så tight och han tänkte att allt måste bara av. Så satt han och spolade mig på ryggen. Så jag sitter liksom typ i fosterställning och han bara spolar mig med kallvatten. Och bara hoppas på att jag typ ska må bättre. Och sen så bär han in mig, han torkar av mig tydligen. Bär in mig till soffan. Väl på soffan så börjar jag så här ligga och skaka jättemycket fort. Alltså fort som tusan. Så han håller fast mig i kanske 10 sekunder. Och från att jag ligger och skakar så här och så bara slutar jag. Jag bara slutar. Så jag ligger i soffan tydligen. Och han hörde knappt att jag andades. Den här kvällen, han har ju berättat det här flera gånger till mig. För att jag fattar inte vad som hände. Jag blackoutade ju totalt. Och han berättade då för mig att dagen efter då, att han kunde inte sova. Han var ju så orolig för mig, för han visste ju inte vad jag hade fått i mig. Och det var jätteobehagligt faktiskt. Så... Och jag ville ju veta vad som hände. Och han hade inte sovit många timmar den kvällen. Utan han satt vid min sida hela tiden. Och så satt han typ och strök min arm eller någonting. Och han vaknade flera gånger av att han tyckte det kändes som att jag hade slutat andas. För vi låg liksom på 2 olika soffor. Det var såhär 2 sitt soffor vi låg och sov på. Så, alltså bara tillbaka på det här då. Men alltså dagen efter så jag kände mig, jag är sällan bakis. Alltså jag dricker inte mycket på det sättet. Jag tycker inte om att dricka mycket alkohol. Men den här gången så jag mådde så dåligt dagen efter. Alltså det var helt sjukt. Och vi gick till klubben dagen efter. Och sen han och jag tillsammans då gick och pratade med min chef. Och då så tog vi det här på sidan. För jag kände att det här är inte någonting jag vill dra upp för hela crewet. Utan det här är bara någonting jag måste få reda på. Så vi gick in och kollade på säkerhetsvideorna. Eller övervakningskamerorna på baren. Och kan då se att den här killen. Han som försökte köpa mig för det första. Han tog även och la någonting, eller han öppnade någonting och hällde, jag kommer inte exakt ihåg, men någonting hällde han i min drink som gjorde att jag blev som jag blev. Och det är otroligt obehagligt att tänka tillbaka på det här. För att den här killen, han blev ju portad. Han fick ju inte komma in på resten av veckan. Han hade kanske, det var, de kom väl ner på onsdag tror jag, och det här var väl kanske på lördagen. Så han var inte välkommen in på klubben mer under hela den veckan. På grund av det som hände såklart då. Men det var så obehagligt. Och efter det här, om man ska säga vad man har lärt sig och vad man inte har lärt sig eller liknande. Min erfarenhet, varje gång jag är ute på klubb i Sverige eller utomlands eller vad som helst. Jag tar mitt glas, om vi tar den här som exempel. Jag tar mitt glas och sen lägger jag en servett varav som jag pressar igenom min, sugrör helt enkelt. Så jag har en servett som täcker, typ som att det här. Så att jag har alltid någonting som skyddar mina drinkar. När jag är ute på krogen eller liknande. För jag är rädd att det är någon som kommer göra samma sak mot mig igen. Och har man varit med om en sån här sak, då blir man väldigt, man blir rädd. Och jag känner ju bara, alltså jag har tänkt tillbaka på det här så många gånger. Att tänk vad som skulle kunna hänt mig. Ifall den här killen hade varit kvar på plats. Och det är ju så att jag är så chockad över att det tog så lång tid för mig att reagera på det han hällde i min drink. Men sure, jag har alltid 2 stycken, så jag har alltid vatten och sen har jag en drink. Så jag drack väl mer vatten antar jag. Men alltså det är så obehagligt. Alltså jag kunde ha råkat riktigt illa ut där. Jag kunde ha råkat riktigt, riktigt illa ut. Och det här vill jag dela med mig av. För jag känner att det borde komma ut. Det borde outas mera liksom. Att det finns faktiskt folk som har varit med om hemska saker på säsong. Och det är inte världens finaste miljö man kanske är i när man åker på säsong och liknande. Jag har gjort många vloggar, jag har även gjort tidigare storytimes om vad som har hänt eller vad jag har gjort när jag varit på säsong eller jobbat eller när jag rest. Bland annat mycket sexuella trakasserier och allt möjligt sånt där. Och när man är just som Vipperdinna som jag var, så är man väldigt utsatt. Men självklart, det är ju olika liksom kontrakt eller liknande man har med sin chef och så vidare och så vidare. Men jag tror att jag fick med alla detaljer på
på det här nu. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. I sådana fall får ni jättegärna tumma upp den. Då blir jag super super glad. Har ni varit med om något liknande? Vet ni någon som kanske har blivit neddragad eller fått frågan att bli köpt? Eller har ni tidigare varit på säsong? Har ni varit utomlands och festat på sådana här ställen? Eller liknande. Kommentera det jättegärna nedanför. Jag hoppas att den här historien kanske har hjälpt er lite, eller kanske fått er att tänka efter lite när ni är ute på krogen eller liknande, att vara rädd om er, för att saker kan hända otroligt fort som man inte vill ska hända. Men i alla fall, tumma och jättegärna upp videon ifall ni tycker om den. Det hjälper mig otroligt mycket. Är ni nya på kanalen, glöm inte att prenumerera så ni direkt med i Glädjespelarfamiljen. Följ mig även på Instagram och Snapchat för att se vad jag är utanför den här lilla YouTube-rutan som jag är i just nu. Vänta, hur gör jag? Så! Som jag är just nu, så hoppas jag att ni får en fortsatt underbar dag. Så ses vi redan imorgon i med till helgserie. Idag är första videon, imorgon kommer vi med andra storytimen. Så vi ses redan imorgon. Och tills vi ses imorgon, glöm nu inte, var dig själv, älska dig själv alltid. Och glöm inte att life is good, för life is good, okej? Okay? Puss, love you, bye!